Ja. Jag brukar säga att högstadiet är vårt sån här alltid tveksamt. Vi vet aldrig riktigt vad vi ska tro om högstadiet. Och i år är högstadiet vår absolut starkaste kategori. Det var den som juryn hade absolut, absolut svårast att fatta beslut om, kan jag lugnt säga. Så är det, men vi ska inte hålla på hanen, utan vi kommer att berätta, trots detta svåra beslut, alltså vem som plockade hem bronset i högstadieklassen. Motiveringen lyder, ska vi ta den nominerade först eller? Jag tycker att vi tar den nominerade, kan vi göra det eller ska vi hoppa över dem? Nej, vi kör den nominerade först. De nominerade är Södrabladet.se, Södra Ängbys skoltidning. Så är det Atomer och molekyler från Norrtälje. Det har vi dem. Ja, jag vet inte var den tog vägen. Och sen har vi favorithunden från Sollentuna. Bronset går till en webbplats med följande motivering. En varierad och omfångsrik webbplats som trots sin spretighet bjuder på en rik kunskap om ämnena fysik och kemi. Bronspengen går alltså till Atomer och molekyler. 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 Här kommer tjejerna upp alltså. Underbart att ha er på plats ifrån Norrtälje. Hej. Hej. Hur är det med dig? Det är bara bra, själv då? Jo, det är bra alltså. Vilken härlig dag. Vi är uppe klockan 05.25 och lämnar dig på en dotter på dagens klockan 06.30. Hämtar upp Sebastian Lilja strax efter och sen till Sturup en timme sent och så vidare. Nu är vi i Stockholm och det är man oerhört glad för. Grattis till bronset. Ja, tack så jättemycket. Hur många timmar har ni inte lagt på den här fantastiska sajten? Vi började den här sajten i början av den här terminen, har jag för mig. Och ja, vi har spenderat en del, eller ja, i stort sett alla NO-lektioner på den här hemsidan. Bra jobbat. Jag var inne och kollade på era labbar. Om man har en lång bussresa hem och vet inte vad man ska hitta på med sin mobiltelefon under tiden. Vilken labb skulle du då vilja rekommendera att man kikar in på? Ja, det... Har du någon egen favorit? Utav våra labbar, jag skulle nog säga, fast den här labben finns ju inte på hemsidan tyvärr. Så att... Man får låna med dig då på bussen. Absolut. Vad handlar det om då? Min favoritlabb som vi har gjort i Roslagsskolan är enkla sockerarter. Hoppla hoppla, har vi några följdfrågor på det? Sebbe här är ju expert på ämnet. Ja, men jag gillar gott. Socker, ja. Kristina, har du fler... Hur mycket besökare har ni på er webbplats? Är det bara ni som använder den eller någon annan som använder den också? Vet ni det? Alltså, jag tror att det är fler stycken, men vi använder den ganska ofta. För att dokumentera eller för att läser man på prov via den också? Eller hur använder ni den? Det är både och. Både och. Mm. Schysst, den är jättefin. Underbart! Atomer och molekyler! Oh, oh, ja, ja! Atomer och molekyler. Ja då, vi har även en silverpeng i högstadieklassen. Och den går till en webbplats med följande motivering. Att kombinera ämnet svenska med kynologi är inte jättevanligt. Det märks att eleverna bakom denna blogg har snappat upp viktiga lärdomar om källkritik. Och vinnaren av silverpengen är ingen mindre än... Favorithunden! Får man ta hunden med sig in i... Anyway. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man ner i spelet man blir jag... Favorithunden, silverpeng, stort grattis! Tackar. Vad har du själv för en hund? Hunden Chow Chow. Är det Chow Chow? Vad är det bästa med den rasen? Den är så liten och gullig. Det är ett bra trick. Körde du det här gamla hundtricket, gå ut i parken och gotta dig?
Ja, exakt. Kristina, du står ju passande nära Cecilia där borta. Vad har du för några följdfrågor? Ja, men jag har faktiskt frågor. Hur kom du på den här idén? Det är en kombination av en annan gammal webbplats som jag såg en gång för jättelänge sedan som handlar om hundar. Och det här att det är så, vad ska jag säga, någonting som engagerar eleverna så det blir ett enkelt innehåll när man hanterar något så svårt som källors trovärdighet och relevans, tror jag på. Mm. Har ni alla varit så där superintresserade av hundar? Jag skulle säga så här, det här hade varit det värsta projektet jag hade kunnat få i skolan. Men ni älskar alla ni i er klass hundar? Ja, alla älskar hundar. Alla älskar hundar och alla vill ha en hund också? Ja, antar det. Du vill inte det? Nej. Nej, varför inte då då? För att det är jobbigt att ha hund, skulle jag säga. Är det någonting som du har lärt dig genom att jobba med detta? Eller? Ja, lite har man lärt sig, men ja. Inte så jättemycket kanske. Mest om källkritik skulle jag säga. Mest om källkritik. Hur har du tänkt kring källkritik då? Hur har ni liksom rent praktiskt jobbat med källkritik? De andra har ju inte tittat på er webbplats, men jag vet ju att jag har det. Vi har utgått från några begrepp som man använder kring källkritik. Och ja, sen så försökt tillämpa det på olika sätt i våra texter. Då. Mm. Har det varit roligt? Ja. Ja. Men du är en sån här hundälskare. Eller? Nej. Nej. Nej, det... är det någon som är pälsallergiker? Ja. Här är en pälsallergiker. Jag är pälsallergiker. Hur är det att gå i den här klassen? Det är faktiskt väldigt trevligt ändå. Det funkar nog, ja. Vet du vilken som är världens dummaste hund? Nej. Labradoren. Dåren. Ta hunden! Tack så mycket för silvret! Ja då! Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Om man är man såg det här och pälsallergiker njöt att slippa vara i klassrummet med päls överallt. Liksom. Det var fantastiskt. Vi har ju en guldpeng också i högstadieklassen. Ja, och motiveringen lyder där alltså. En skoltidning i ordets rätta bemärkelse. Man använder webben med ett tydligt verktyg för att presentera både lokala och globala nyheter. Vinnaren är Södra Bladet! Och bladdi och bladda Södra Bladet. Na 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 na. Och bladdi och bladda Södra Bladet. Na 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 na. Yes, hejsan! Hej. Oj, herregud alltså, rakt ner i boxen. Jag blir livrädd. Det är gubbar, skrämmer. Du får gå bort till dina skolkamrater. Perfekt. Grattis. Södra Bladet alltså, hur många journalister har ni egentligen i er tidning? Grattis. Va? Är inga fler som är med från Södra Bladet? Välkomna upp på scenen. Närmare. Det känns lite tunt. Kristina, lever du? Ja, jag lever, men jag knappt jag kan andas. Jag råkade just spela ut ett helt glas vatten här rakt över Sebes elektronik. Så du får ta några frågor medan jag torkar upp här lite. Funkar, ja, funkar och jag älskar ju er tidning. Kan inte ni flytta lite närmare de där jo, som jag kan med. Spela ännu mer vatten? Perfekt. Jag tycker ju det är så fantastiskt med er tidning. Dels för att jag kan liksom lära mig allt om era lärare och era liksom rektor och nya. Vem är ansvarig för lärarrebusarna och hela den biten? Det är du. Det är jag det. Ja, är de yes. populära? Är de populära vid sidan av mig? Ja, de är väldigt populära. Får man skicka in svaret så man kan tävla om någonting? Ja, det får man. Och vad vinner man då? För jag kan aldrig svaret. Nej, det är svårt för dig som inte känner till någon lärare. Ja. Men om du lyckas ta den så kan du få en kaka av mig. Får jag en kaka då? Ja. Men ni har ju också några som skriver om sådana världsnyheter som värsta, bästa hockeyspelaren tänkte jag säga. Är det någon som är fotbollsintresserad här? Vem är det då? Vem är fotbollskillen som skriver om fotbollsmatcherna? Ingen utav er som har skrivit. Har ni inte hunnit med det? Det är jag som har missat. Det är någon annan som skriver om. För ni har ju allt möjligt på era. Ni har dels blandat ner med dels en lärare och sen är det så här Hollywood-nyheter och så. Vem är det som skriver om sånt då? De stora nyheterna. Ja, vem är det? Är du Mello-killen? Ja, vann rätt låt. Nej, jag vet inte riktigt. Du vet inte riktigt. Skulle Sverige ha vunnit? Nej. Nej, varför inte då? Låten var väl så där. Hur stor läsarskara har ni i er tidning? Hur många läser den faktiskt? Jag vet faktiskt inte, men det är ganska många. Det var några som kollar från USA. Ja. Har det funnits? Men jag tror att det finns runt 500.
Mm. Är det det för mycket? Vi har 11 000, drygt 11 000 besök, men hur många det är som är återkommande vet vi inte. Det vet ni inte. 11 000 besökare har ni. Men det är 800 elever på skolan. Det är 800 elever på skolan. Då har ni en ganska bra läsekrets i alla fall. Men det är bara ni som är liksom redaktionen. Hur kommer det sig? Ska ni alla bli journalister när ni blir stora? Jag vet inte. Vet inte? Men varför valde du skoltidningen då? För jag gillar att skriva. Du gillar att skriva. Vad skriver du om då? Allt möjligt. Allt möjligt. Ska du skriva om den här stora prisutdelningen och när du träffar Ola och Sebastian också, eller? Varför inte? Varför inte? Mycket bra. Vi är med på en intervju. Har du en fråga där borta, Ola? Ja, jag var inne och kollade här på sajten och så att det är dags för karusellen. Kan inte du berätta om karusellen? Det är som en talangjakt, men ingen vinner. Alla får visa upp en talang som de vill visa upp. Det är kanon. Och då tänkte vi ju undra här, är det någon här som kommer att vara med i karusellen 2017? Det har redan varit. Har du redan varit? Var det någon här som var med i karusellen 2017? Jag var med. Eller, och jag hattade, jag har en hattningstävling varje år. Och då var jag med. Vad gör man i hattningstävlingen? 3, 2, 1. Ja, man har en fotboll och sen så hattar man den. Älskade vänner, då är det dags för lite special extra allt alltså. Välkommen fram här på scenkanten. Vi har alltså en ljuvlig man som heter Simon. En stor applåd till Simon alltså. Han kommer nu bjuda på sitt finalnummer ur karusellen 2017. Och som expertkommentator har vi Oliver här, alltså flygande journalist från Södra Bladet. Vad har vi för förutsättningar för Simon? Ja, han har ju faktiskt hattat och det var över 200 hattningar. Ja, vi kommer alltså förlänga den här finalen en 3-4 timmar. Vi kommer att klappa in honom. Platser färdiga, kör igång! Så, tack så jättemycket! Ja, det är bra Simon, det är inte lätt på den typen av dåliga bollar. En stor applåd alltså till Södrabladet.se. Bra jobbat! Simon alltså, vilken man! Då ska vi ha ett specialomnämnande, Kristina. Jajamän, vi har några specialomnämnande i den här tävlingsklassen eftersom den var så outstanding faktiskt. Så därför har juryn valt att ge två stycken specialomnämnanden. Det ena går till en webbplats som har väldigt speciell fokus. Fokus ligger precis i december och handlar om att baka pepparkakshus. De får ett specialomnämnande för en webbplats som går in för julbaket fullt ut genom att testa degen, formen, konstruktionen och genom att bygga en webbplats om allt som du behöver veta om pepparkakshus. Och de får då ett speciellt diplom som vi kommer skicka ut till dem. Stort grattis! Stor applåd! Sen har vi också... Är det ni som bakar pepparkakor? Är det ni här? Välkommen upp på scenen! Vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så om jag visste och fika vi här och alla tre. På ritor till ögon och hattarna på steg. Ah! Diplomet kommer på posten. Jag har inget. Här har vi alltså pepparkakshusgänget. Jag gjorde en googling på pepparkakshus. Och så att världens största pepparkakshus genom tiderna var byggt i Texas. Det gick åt 7200 ägg, 22000 godisbitar, 800 kilo smör och 3000 kilo mjöl till detta 11 000 kubikmeter stora pepparkakshus. Och då undrar man ju, när kommer ni att besegra det här huset? Nästa år. Var kommer huset stå någonstans? Det kommer att stå på Roslagsskolans aula. Ja. Det är en väl tilltagen aula. Vi har ju en tjej här. Hej, vad heter du för någonting? Matilda har just dragit igång sitt pepparkakshus hemma i lägenheten. Har du några frågor på temat pepparkakor? Vad är det viktigaste för att göra ett bra pepparkakshus, undrar Matilda? Att man har rätt pepparkaksteg. Ny med frågan. Tack så jättemycket. Har vi några fler kompletterande frågor, Kristina? En stor applåd till pepparkaksbyggarna!